Undrar du vilka plagg som passar din kroppstyp? Eller vad du ska på dig på ett bröllop? Eller bara annars har tappat inspirationen? Då är det här någonting för dig. Genom vår nya stylingtjänst så erbjuder vi stylinghjälp via telefonen. Det enda du behöver göra är 1. Välja en tid som passar dig. 2. Och svara på några enkla frågor om dig själv och dina stylingbehov. Och 3. Sätt dig bekvämt och invänta samtal från vår stylist på utsatt tid. Våra stylister kommer då vara förberedda och kunna svara på dina frågor på bästa vis. Vi hörs!